Ja, tjena. Alltså jag... Ja, hej, hej. Jag såg ett klipp på YouTube för ungefär 4 timmar sedan. Så var det en sån här popstjärna som gick ut på scen och så gick han så här. Han såg lite nervös ut, så gick han ut och så bara sa han hello. Och så steg jublet i liksom oerhörda decibelnivåer. Och jag tänkte att vi skulle försöka uppnå detta. Om vi går av scen och sen enkelt och tryggt går tillbaks lite nervöst och så säger jag hej. Och jublet då stiger och vi börjar konserten. Skulle det kunna gå bra eller? Ja! Ja, bra. How to do was to keep on keeping on like a bird that flew.
So now I'm going back again. I got to get to her somehow. All the people that we used to know, they're an illusion to me now. Some are mathematicians, some are carpenter's wives. Don't know how it all got started, I don't know what they're doing with their lives. But me, I'm still on the road, heading for another joint. We always did feel the same, you saw it from a different point of view. Everybody, tango afternoon. One more time.